Hej och välkomna. Idag är det tisdag. Och vågorna rullar sakta in. Låt dig inte luras av det. Låt dig inte luras av mainstream media. Som signalerar att allting är hunky-dory. Att allt är på banan med globaliseringen. Allt som vi nu ser monteras ner, menar de, är på banan. Låt dig inte luras. Swedbanks vd i inbjudet Aktuellt studion. Och någon har föreslagit att man ska ha en agenda 2030-mål. Eller är det så att ledningsgruppen på Swedbank har sådana nålar på kavajerna på dagen, på arbetsdagarna när de jobbar på Swedbanks huvudkontor? Det är svårt att se det. För någon månad sedan var en kvinna med från KTH. Hon hade en, tror jag, House of Sweden-väska i Agenda-studion. Och en Agenda 2030-pil och en KTH-pil. Är det de själva som kommer på att det vore bra att ha de där pinnarna på sig? Tror de på det där själva? Webb-TV delar en nyhetsannons som jag förknippar nästan med Marcus Oskarsson och hans propagandaverktyg. Webb-TV rapporterar att allting är på banan med globaliseringen och World Economic Forum-arbetet i Sverige. Det bevisar den här nya superministern. Medan alla andra signaler som vi ser i världen pekar mot att globaliseringen håller på att monteras ner. Men mainstream media, och i det här fallet då Swedbank-TV, vad man nu ska kategorisera dem som. De menar att allting är på banan och de ökar bara takten. För att förstärka den här bilden av att allting är på banan så uttalar sig, vad heter hon? Von Essen. Har hon ätit eller kommer hon av ett verk? Hon är väl säkerhetspolischef eller någonting sånt. Och hon får uttala sig nu, eller hon uttalar sig och säger, eller hon antyder att det är ryska attacker mot det svenska samhället. De ska intensifiera arbetet mot ryska påverkanskampanjer. Jag skrev på Facebook att jag tycker mer att det känns som att Sverige behöver inte någon hjälp med att haverera elsystemet och alla andra samhällsfunktioner. Det känns som att Sverige sköter det arbetet ganska bra själva. Mainstream media går också ut och för 51:e gången ringer upp och intervjuar på plats den här tomtegubben som är kopplad till Göteborgs universitet. Om man är kompis med Andreas Fennefors eller inte, vet jag inte. Jag skulle kunna satsa en chans på att det var så. Vad heter han? Christer Mattsson? Mats Kristersson. Men han sitter i alla fall i sitt skägg.
och ska förklara vad den här folkrörelsen, det här är aktuellt, han ska förklara hur den här konspirationistiska folkrörelsen är kopplad till rasism. Via då att han i förbifarten säger att det är vita människor som känner sig hotade. Och nazister verkar det. Och låt inte luras av det här och tro att, eller bli inte provocerad av när han säger de sakerna, för det är bara ett bevis, ytterligare ett bevis på att allting håller på att raseras och falla med globaliseringen, deras sjuka agenda. Vad kallas det egentligen? Vad kallas det i USA? Neoliberalism? Eller? Det är väl det de kallar globalismen för, globalisterna. Jag tänkte att jag kanske skulle göra en separat video om hans framträdande i Aktuellt. Om jag orkar. Det är ganska jobbigt att ta sig igenom de där sändningarna. Men det är också lärorikt att gå igenom ord för ord vad han säger. Det finns ingen, det finns liksom ingen koppling till verkligheten i de där resonemangen. Utan det handlar om att skrämma människor från att ens sätta sig in i vad avglobalisering handlar om. Men samtidigt, det som Aktuellt gör när de bjuder in en sån där expert, det är att de förklarar på ett pedagogiskt sätt vad det nya är som kommer. För det blir lite märkligt när vi ser att de här konspirationsteoretiska, främlingsfientliga, nazistiska krafterna motverkar, hävdar att nazismen är ett verktyg för att kontrollera befolkningen som djupa staten och de här nätverken, de här korrupta nätverken, globala nätverken har skapat. Om konspirationsteoretikerna förklarar att nazismen är en del av det, och experter i Aktuellt sitter och kallar konspirationsteoretiker för nazister, när de i själva verket exponerar nazismen. Och vad får han det till att det skulle ha med någon svart-vit rasfråga att göra? Att bekämpa korrupta globala nätverk. De här nätverken är ju globala. De finns i Afrika och Mellanöstern också. Sen vill man peka på att det kommer från USA. Hur är det med USAs befolkning? Är inte den ganska invandrare? Ja, de får svårt att förklara det. De får även svårt att förklara historien med rasbiologins historia. Den här svenska forskaren som från Uppsala då, som hade utvecklat ett skallmätningsverktyg. Men bara när man ser den bilden, så ser man att den personen som har utvecklat det här verktyget är ju sjuk i huvudet och rasist. Alltså det ser ju som en mikrofonpengen lite grann. Det tycker jag är okej att lägga ner
ingenjörskonst och formgivning på mikrofonvaggor, men jag tycker inte att det är lämpligt att skapa sådana verktyg och lägga ner den mödan och ingenjörskonsten och ingenjörsiven på att skapa ett verktyg som är skarpare. Jag tänkte lite på Ukraina och då såg jag i mitt flöde på Facebook, flaxade det förbi ett inlägg med, det var maskerade amerikanska soldater med förvrängd röst som sa sig befinna sig i Ukraina och skulle bekämpa nazister med sina automatvapen. Om de var i Ukraina, det kan inte jag svara på. Och det som jag tänkte på, det var den här filmen Inglourious Basterds. Och då kände jag att kanske även att den filmen är med i den här planläggningen. Fortbildningen. Bra film. Den är allvarlig och humoristisk på samma gång. Det var han Bruno Gans som spelade en ärkenazist. Extremt väl. Otroligt bra rollprestation, om det nu är Bruno Gans. Se den filmen. Den är väl värd att se om nu i den kontext som jag berättar om. Med de här amerikanska trupperna då, som är någon typ av patrioter och på egen vilja att bege sig till Ukraina med sina vapen. Det finns en symbol också i den här videon med ett handslag mellan USA och Ryssland. Nu ska vi bekämpa nazismen typ. Men som sagt, om det är sant eller inte, det tvivlar jag. Jag tvivlar på att det är 100% sant. Men även om det är sant så spelar det ingen roll. För det är inte så man krigar 2023. Det handlar liksom inte om att det ska åka in trupper med pickadoller och bekämpa någon, utan det moderna kriget handlar till så liten del om det. Förutom en sak, och det är att det verkar som att hela västvärlden skickar sina vapen till Ukraina och att de i praktiken förbrukas där. Och det gäller väl människoliv också. I både ukrainskt och ryskt fall. Och västerländskt fall. Och då tänker jag på Stalin. Stalingrad var väl ett sånt slag som betraktas som det där flest människor dog och mest vapen avfyrades. Var det då i Stalingrad under andra världskriget, var det samma taktik då att bränna upp vapen och soldater? Det är samma sak vi ser i Ukraina nu. Och vad händer egentligen i Ukraina? Det är inte så mycket rörliga bilder som man kan ta del av på de här attackerna och anfallen. Jag fick en kommentar, ett sms från en person på tre bokstäver som verkade befinna sig i Sydostasien. Apropå mina inslag om vädermanipulation, icecat och lofar och har.
Han hade en fundering. Tänk om det är så att det som har hänt nu är att det normala vädret har återställts. Att det därför är därför vi upplever det som märkligt. Och det tycker jag, det är jättebra att försöka tänka tvärtom. Men i det här fallet så blev det ju tvärtom i 360 grader. Och då är vi tillbaka på noll. Det vore ju fantastiskt om det var det vi såg, men jag tror absolut inte att det är det vi ser. De har ju precis invigt nya ice-cap-anläggningar. Ja, det är en teori som jag inte tror på. Man får gärna fortsätta på det här och forska vidare. Kanske hittar man bevis för det. Ja, men hur ska de här förkämparna då, Rennefors och Mattsson, vad de nu kan heta, eller hela mainstream media, hur? Wolodarski, alla. Hur ska de då förklara de här antiglobalistiska krafterna om de inte kan kalla dem för nazister? Den här Christer Mattsson säger också att vi kommer nu framöver se en massa, vad heter det, när man är en, alltså enskilda våldsverkare med vapen, högerextrema våldsidkare som gör terrorattacker på eget bevåg, menar han. Ytterligare ett sätt att skrämma bort människor ifrån att kolla upp vad de här ideologierna verkligen står för. För det första så tror jag inte att det kommer komma massa sådana attacker. Om de skulle komma så skulle det inte vara ensamma gärningsmän, utan det skulle vara finansierat av för att sprida skräck och ge media nyheter att förmedla. Om det planeras sådana attacker just nu, det tror jag absolut, men jag tror de kommer motverkas av krafter som inte tycker att vi behöver mer rädsla, våld och hat i samhället just nu. Apropå rädsla och våld, i söndags kväll åkte jag förbi Södertälje. Klockan var 12 ungefär i söndags. Jag stannade på en hamburgerrestaurang där. En sån här drive-in-restaurang. Och det var som en krigszon. Åk inte dit. Det var inte alls som en krigszon i Södertälje klockan 12 på en söndag. Det var hur trevligt som helst. Vad är det de rapporterar om från Södertälje? Självklart har de säkert problem i Södertälje. Och det handlar väl säkert om kriminalitet och droghandel. Var kommer drogerna ifrån? Finns det en hamn i Södertälje? Vilka ansvarar för dem? Om ni vet mer om hur hamnen i Södertälje fungerar och vad det är för varor som går in och ut där, så skriv gärna en kommentar.
Ja, nej, men som sagt, temat på det här avsnittet var låt dig inte luras av att media fortsätter som vanligt. Det är inte som vanligt. Vi får alla hjälpas åt att skapa den verklighet som vi själva vill och tro på människans inneboende godhet. Tack för att ni tittade och tack för alla bidrag och alla kommentarer. Det syns snart.